Kolla. Tänk om jag får inte sjukan nu. Tjena Hampus. Tjena. Vad är det grövsta du har? Det, måste, det är det vi är ute efter idag. Nej men vi har ingen begränsning. Vi kan rulla. Fy fan vad bra. Ett stort jävla rör. Ja, ett mega. Låter nu, som en gammal boxerbåt på något sätt. Hej Kenne. Tjena, tjena. Tjena. Det är han som ska smeka Bettan. Hur många delar är det på sånt här system? Oj, en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, 16, 18 stycken plus djurräntare. Så ni är tvärt emot den här gamla slogan, rör inte min kompis. Ni är kompis med alla rör. Tacka. Kolla. Alltså den här bilen är ju, och det gör mig ont att du äger den. Men den är så jävla cool. Fan vad hård. Håll inte på nu, fucka upp det här nu. Det här är ibland en cool, möjligtvis du kunde få göra en matt. Nej men lite stripes kanske. Lite stripes. Herregud. Ska du ha någon GB-tuta också eller? Så glassbilen tuta. Det här är, den kan inte bli mycket vackrare. Helvete, till och med däcken är fin. Herregud. Fan vad hård den är. Tänk om jag fått insäkta nu. Här är originalbössarna. Åh jävlar vilka as. Det är ett monster. 37,5 kilo. Satan. Det här är jättejobbigt att släpa runt. Så det vi kommer att göra, vi maglar ner systemet, bygger ett lightweight kit. Så att systemet kommer att väga ungefär 45-50% lägre i vikt. Och sen att det kommer att låta... Då kan jag gå upp. Exakt vad jag tänkte. Då kan du käka på dig. Ja jävlar vad skönt. Det kommer låta lite mer i grund mot original då. Sen när man öppnar det, då ser vi till att det inte finns någon dämpning. Nej, det måste ju vara, alltså, det ska ju låta så jävla mycket det bara går. Ja, det måste vara det. Kommer det spruta eld? Vi tror det. Han måste ha eld. Men är inte det lite töntigt med eld? Nej, det är inte töntigt. Det är supertufft. Alltså. Stripes och eld. Stripes och eld. Fy fan, då får du slänga in en sån jävla hemglasluta. Det ligger ju i tiden. Det ska ju... Men det känns som det är något som saknas här nu. Ja, det känns faktiskt så. Nu är inte jag duktig på bilen, men jag ser att det är någonting konstigt. Men det börjar med såna här jobb. Det är ju jättemycket avfrock och så innan man ens kan börja. Då. Så... Men är man inte rädd när man börjar liksom skruva in sån här fin dyr bil? Åh nej, skiftnyckeln bara. Ja, och sen att det inte blir en burk över med en massa skruv efteråt. Mm. Vad är det här för någonting? Det känns... Det här är placeringen på ändrörerna, vart de ska komma sen. Så vi har byggt en fixtur för vart vi ska. Mm. Så den ska vi inte röra? Eftersom original... Här är kägeln. Den här positioneringen är jätteviktig för vart ändrörerna kommer att komma. Så nu gör vi ett rör. Nu drar vi ett rör härifrån och hit. Det kan väl inte ta så jävla lång tid? Nej, det är enkelt. Va? Det kan vi göra till eftermiddagen. Ja, vad mer behövs? Ja, precis. Och det är ju sen när du vill ha bilen tyst, när du smyger hem. Men det vill inte jag. Jag har köpt ett system av er förut, till min G63. Ja. Det var ju portar på det. Ja. Jag stängde dem aldrig. Inte en enda gång. Nej. Det var någon gång jag skulle visa skillnaden för någon. Ja. Men det var fan enda gången. Men vad händer om vi startar bilen nu? Risk för motorlampställning och sen får vi en massa andra errorkoder och sånt som är svårt att få bort. Okej, men det är ju inte ditt och mitt problem. Det är... Nej. Så varför ska vi inte på det? Då kan vi se hur lång eldslågan blir. Ja. Jävlar! Jag kan stå här med en liten grillkorv bara. Så vad är det vi gör här nu då? Nu bygger vi ett system med portar. Ja, med ventilen. Vi... Med en liten fjärr in i bilen, ja, eller någon knapp? Eller? Ja, precis. Vad fan är det här? Torrsump, tycker jag. Det där är nog olja. Hörru att det kunde ett branschord? Mm. Det är inte alla som kan sånt här. Nej. Jag skulle sagt på en plåtlåda. Ja. Ja. Nej, vad är det här plåtlådan? Torsum. Alltså är det här som är plåtlådan? Ja. Nej, det är fan den hårdaste bil som finns där. Och det är ju fint. Det är fräckt med sugsnurra. 700 hästar va? Ja. Ja, det här ska bli kul att köra sen. Ja. Eller hur? Ja. Du kan få åka med om du har tur. Snälla. Det finns ju de som är snabbare. Alltså de här McLaren och de 720 och vad de heter. De går ju nog fruktansvärt fort. Ja. Men de här är så jävla håll käften. Det här är ju ballt. Det är
är så vackert. Sen ser man ju att bilen är välbyggd. Ser man ju på den här plåtlådan. Sumpen eller vad det är. Ja, det här var inga ferrita svetsare här eller? En jävla popnit och... Vad fan är det här? Det där ska vara så. Det sitter ett skvallskydd säkert där inne. Aha. Men ni är klara över hur det ska se ut? Jajamän. Ni behöver inga, så att säga, tips? Men jag tänker att man tar väl bara en sån där slang. Du vet, som du vet, sån här slinkis som man hade som släppte, en sån ner, blå, som man som släppte ner för trappan förut. En sån fast den lång och sen drar man bara ut den så och sen bara, där passar den. Just det. Och sen så bara trycker man på knappen så den stelnar. Och sen då har man ju den. Jag vill ha det så nära så här som möjligt. Ja. Har ni inga mindre? Jag tror att vi ska ha små. Det där är perfekt. Sätta dit 12 små. Ja. Eller skorstenar upp här kanske. Om vi borrar ett hål i... Det är ju främt. Om vi borrar hål i luckan där. Ja, på 29-18, då har man ju liksom... Det är bara såna trattar. Ja, det är bra. Fan, det hade varit coolt. Om man sätter på gummislangar då som bara släpar efter. Det är ju främt. Jag skulle uppskatta det till 40 cm ungefär, om du har någon sån rörbit. Det kommer att råla något fruktansvärt. Ja. Jag vet inte göra... Vet, så när man blåser upp en ballong. Och sen har man så här... Han är inne på sina slangar. Jag tänkte lite, det är en sån att det avslut var så jättetjockt. Och sen precis i slutet så var jag en millimeter. Perfekt. Alla barn kommer ju bara... Och sen när du kör då bara... Okej, okay, jag säger inte att jag har löst allting, men det är en god bit på det. Ärligt, ja. Det, jag tänkte att vi skulle passa på att visa lite ritningar sen, ja. Hur vi tänker, hur, ja, designen ska se ut. Ja. Jag glömde min vigselring hemma i morse, kan jag snå den här bara? Jajamän. Det här var ett grovt fint rör. Ja. Det där är det. Det här borde vi ha. Mm. Hallå bakan! Ja. Hör du mig? Ja, det blev några decibel högre. Det blir en sån här variant. Är det Word du jobbar med här eller? Ja, Office-paketet. WordCAD kallas det för. Så sitter ju ventilerna här dolda bakom då. Så att när det är öppna spel går gaserna rätt igenom och ut. Ja. Och stänger man dem och tvingas det upp. Ja, då tvingas det upp i nästan 90 grader. Upp här, ja. Korsas och sen ut genom de yttre rörelserna. Får kort på den här istället? Mm. Vad fan är det här? Ett pressverktyg. Jag trodde det var ett jätteavancerat mobilställ. Ja, det är ju kan det. Man ha det som också. Nej, men vi sätter ju på sån här värmeisolering. Ja, ja. Och det är lätt att forma när det är rakt, men när det är en böj då lägger man och sen pressar man så får man det så det passar böjen. Det känns så otänkbart att du skulle ha det på ditt skrivbord här inne. Ja, det där är första prototypen. Den andra står på väg. En 3D-skrivare? Ja, Och hur kommer ni fram till de här ritningarna? Skannar ni på något? Gör ni någon 3D-skanning av det som sitter där för att få alla mått och sånt? Eller? Vi hämtar punkterna från originalsystemet där det går på kattarna, upphängningsören och så vidare. Ja. Och vad det ändrar. Och det gör ni med någon form av... Det gör ni inte manuellt? Nej, då har vi en Faro Edge. Och jävlar! Med laserskanning på. Ja, som man ställer upp. Det ser lite Star Wars. Den här är dyr som helvete. Ja, låt inte mackan använda. Men den här påsen är ju cool också. Max en mackan. Det är så här han leker ju faktiskt mackan. Kan inte du ta på den här? Det är precis en storlek för liten för mig. Jag vill inte nudda den här. Om du förstår vad jag menar, mackan. Ja, jag fattar. Även fast vi har bilen på lyft. Tack för titeln. Ja, men då kanske vi ska spela in lite folk. Och där har örnen lämnat gökboet. Ja, de ska inte vara i gökboet, ska de inte vara. Nej, men det bandar om det. Nu befinner vi oss i Köping. Ja. Känt för egentligen två saker. Jaså? Att man kan köpa saker här. Ja. Och att dagens gäst... har sitt företag här. Ja, just det. Det här företaget är ju väldigt känt i sin bransch. Mm. Och vi sitter här med ägaren. Han är känd inom bilsport. Ja. Han har tävlat själv. Han verkar vara sjukt duktig för det står ungefär 3000 pokaler här inne. Ja. Och det går bra för honom och han har en hel vägg fylld av skitballa bilar, bilder på bilar
som alla är hans egna gamla bilar. Ja. Ja. De ska vi fråga om alldeles strax. Ja. För det är många som är riktigt fula som jag undrar hur han fan har tänkt. Vi sitter på Ferrita som bygger avgassystem med ägaren Mikael Ljungström. Välkommen till Storfräsarpodden. Tack, tack. Men vadå, det... du, svetsar du själv eller nu för tiden kanske du inte gör det? Nej, det började ju med på 80-talet då, så tyckte jag det var kul att svetsa. Så det var väl egentligen där som det startade. Ja, när du levde loppan som man säger i svetsbranschen. Den är fin. Tack, tack. Hur många anställda har ni här? Idag är vi 16. Okay. Och jag har haft en resa från 5 när jag köpte firman 91 tills då var vi 108 efter 15 år. Aha, 108? 108 anställda. Oh, så jag har köpt flera olika bolag och konstellationer och så. Men sen 10 år tillbaka så har jag sett på barnen att man kanske ska värdera andra än bara jobba. Så att nu har jag sålt av några företag och nu har vi konsoliderat och nu är det bara teknik. Så nu kan du dina barns namn igen? Ja. Ja, du har kommit ihåg dem. Nej, du, de här, du har ju massa bilder, inramade bilder på massa jättekonstiga och en del riktigt fula bilar. Det verkar som du jobbar med ditt intresse. Ja. Och det måste väl vara en jävla ynnest i livet. Ja, det är fantastiskt. Det, jobbet är ju min hobby. Ja. Så jag var väldigt tidig med RS2, den där Porsche, Porsche-modellen då. Det här är ju 94. Åh, jäklar. Så den la jag ner 864 000 i och då var man ju riktigt het. 864 000? Då. Plus bilen? Ja. Ja. Det låter främt. Ju som att det var lite mer gjort än bara ett avgasrör. Ja, det var skitfränt. Ja. Det ska man ju inte säga till sin fru kanske. Hur många horse powers? Ja, då var det 487 på driven tror jag. Och det var ju mycket då. Efter 864 000? Ja, fattar det. Ja, men dra träffet. Idag är det 12 000 i chiptrimning så är det värre. Det har ju hänt. Fan vad drygt. Det har ju hänt. Skitroligt. Tack för att vi fick komma hit. Tack så hemskt mycket. Kul att träffa er. Ha det bra. Hej, hej. Hej. Podden.